Mm. Hur ska terrordåd som det vi sett i Bryssel och Paris undvikas här i Sverige? Kent Ekerot är rättspolitisk talesperson för Sverigedemokraterna. Och Roger Haddad har samma funktion inom Liberalerna. Välkomna hit. Tack så mycket. Vi ska säga att ingen från vare sig Socialdemokraterna, Miljöpartiet eller Vänsterpartiet ville diskutera detta med Sverigedemokraterna idag. Men Roger Haddad, Liberalerna, vad menar du är det viktigaste att göra för att undvika den här typen av terrordåd i Sverige? Det absolut viktigaste är det som också Cecilia Malmström var inne på att underrättelsetjänsten måste kunna dela med sig av den informationen inte bara med andra europeiska kollegor. Och det är något som vi i Liberalerna driver men som tyvärr Kent Ekeroths parti röstar nej till när det gäller samarbete på EU-nivå. Men Sen måste också den informationen gå ner lokalt till socialtjänsten till skolorna med ökad polisiär närvaro lokalt. För att Det är där man kan upptäcka och komma åt dem som eventuellt funderar på att åka och ansluta sig till det här barbariet. Mm. Vad säger du om det, Ja, för det första så är vi inte emot samarbete i EU eller Europa. Europol och Eurojust till exempel är samarbetsorgan som länder som inte är med i EU, som Norge och USA medverkar i. Så att det där är bara eh, dålig retorik. Hur ser Men du på det, det här? Hur viktigaste... viktigt det här är och som Roger Haddad säger? Alltså, vi med. tycker att det steg nummer ett, det måste ju vara att kontrollera våra egna gränser. Under Alliansregeringen så var det 90 ungefär som kom hit som inte hade id-handlingar och det pågick även med den nya regeringen. Och sen så införde de id-kontroller men problemet med det är att den lagstiftningen är full av hål. Till exempel en karenstid som nu inte hade i sommar som Liberalerna igår röstade nej till att riva upp. Där man tar bort id-kontrollerna under två veckor. Och då undrar jag, Roger Haddad, hur hjälper det att ta bort id-kontrollerna under två veckor? Hur hjälper det arbetet mot terrorism? Det är väldigt svårt att förstå. Liberalerna har ju stöttat regeringens förslag både att införa inre gränskontroller och även det tuffa beslutet att införa id-kontroll. Men det absolut viktigaste just för att komma åt terrorismen det är att angripa rötterna till varför man radikaliseras och går in i våldsbejakande extremistiska miljöer. Och Det är inte de som passerar Sveriges gränser utan det är de som finns i Göteborg, i Stockholm och i Örebro. Och med ditt förslag så når du ingen av de här personerna. Men till exempel så... De, en, några av de terroristerna som utförde Parisattentaten de kom med falska syriska pass till exempel till Frankrike. Och med den lagstiftning vi har nu så släpper man igenom folk till exempel som kommer med syriska pass. Så steg ett är ju självklart att se till att man förhindrar att de kommer in i landet överhuvudtaget. Steg två, det är att se till att de som är i landet Utvisas när det går eller förloras genom medborgarskap. Men inte heller det är ni in, Innan vi kommer in på dina steg, vad säger du om, om de här rötterna? Att angripa rötterna till eh, terrorism som Roger pratar om? Alltså förebyggande arbete, det, det ska man absolut fortsätta med. Men vi ska ändå komma ihåg det här. I Sverige idag så har alla som kommer hit tillgång till Sveriges Sam hela utbildningssystemet, man har tillgång till sjukvård, man får läsa svenska, man får till och med subventionerade anställningar. I Sverige så finns det inga anledningar att misslyckas att radikaliseras. Så utanförskapet som folk, som en del talar om som en förklaring till det här, vad säger du om det? Det finns massa undersökningar som visar på att det här handlar inte om ett utanförskap. Tittar man till exempel på Londonbombarna 2005 så var de utbildade läkare i medelklassen. Vad säger du om det Roger Hadden? Tyvärr så stämmer inte Kent Ekerhus bild. Radikaliseringen i Sverige är inte importerad. utan Det är i huvudsak ungdomar, svenska ungdomar som är födda i Sverige eller som kom hit när de var två eller tre år med bakgrund som bor i utanförskapsområden som inte längre har något framtidshopp och framtidstro. Och det går inte att skylla på att de känner att de är utanför. Men utan de är radikaliserade i Sverige. Och vad menar du att man ska göra åt det? Då? Att de blir, om det är så att du menar att de blir radikaliserade? Ja, det är därför vi till exempel till skillnad från som Sverigedemokraterna anslår 25 extra miljoner till lokala brottsförebyggande insatser. Som är till mot radikalisering. Vad då? Ja, det kan vara att stötta idrottsföreningar Det kan vara att samarbeta och identifiera de radikaliserade personer. Det kan vara i föreningar, det kan vara i, inom moskéer och församlingar. Det kan vara avhopparverksamhet med Alla de här tre förslagen som jag just har nämnt. Det röstade ditt parti nej till när kammaren beslutade om åtgärder mot radikalisering. Alltså Om vi ska nu prata 25 miljoner hit eller dit, vi gav, över en, vi gav nära en miljard extra anslag till polisen. Vi gav... 150 miljoner extra anslag till Säpo just för att förstärka terror, eh, antiterrorverksamheten. Men du, du men Siffror får jag bara som bara, är inte nämna i närheten. Av. Det där gäller då polisen, men hur ser du på de här åtgärderna att försöka göra åtgärder mot utanförskap och radikalisering i utsatta områden i Sverige? Alltså, det är jättepositivt. Men om vi tittar på. Det... Varför stöttade ni inte det förslaget då? Om vi tittar på de här förslagen och hur det har varit i Sverige. Det här har man försökt med år ut, och år in. Och det enda vi har sett är att radikaliseringen har blivit värre. Vi skickar vi är näst mest. Europa per capita att skicka terrorresande till till exempel Syrien. Trots alla de här insatserna har pågått år ut och år in. Får jag fråga, dig, vi... stämmer inte det? Det, det har satsatsats en otrolig massa på integrationsåtgärder och på att försöka motverka sånt här. Och ändå så fortsätter det att ske. Att, i att vi har haft utanförskap och segregerade områden, det har vi haft i decennier i, i vissa kommuner. Tyvärr med dåliga skåresultat och arbetslöshet. Men just våldsbejakande islamistisk extremism som är det största hotet just nu mot svensk demokrati. Det är kopplat till radikaliseringsmiljöer. För 3-4 år sedan så var det 30 stycken som reste från Sverige. Men nu är vi sedan 2012 fram till idag är det ungefär 300 personer. Och det beror kraftfullt på den konflikt som finns i Syrien och det är därför vi också där har sagt att det behövs en militär insats och stötta de kurdiska styrkorna i Mellanöstern. Men även på den punkten har ju ditt parti röstat nej. Problemet är att det är allianspolitik under åtta år som har haft gränserna vidöppna. Ni har skapat de här parallella samhällen. Ni har skapat grogrunden för en radikalisering i Sverige. Ni har till och med uppmanat muslimska samfund och hela det mångkulturella samhället som gör att här, de här åsikterna kan få sin jordmån. Ni är ju huvudansvariga för det vi ser i Sverige idag. Vad svarar du på det? Alltså jag har ägnat stor tid av, i riksdagsarbetet mot radikalisering, mot extremism. Moskéer som sprider hatpropaganda ska inte ta statsbidrag. Personer som ägnar sig åt terroristiska lagföras. Jag har varit väldigt kritisk till att ingen åtta år? Än ingen rekryterare till terrorism eller ingen av dem som återvänt sitter i fängelse. Och det är det som är det största problemet. Jag förstår, du svarar inte riktigt på det där med att ni är emot att man bidrar militärt för att försöka stoppa kriget i Syrien. Nej, vi har ju sagt att vi vill sätta in Jasplas. Till och med med marktrupper också. Så att vi går ganska långt. Det hjälper Frankrike för den delen Belgien. Det har Jimmy Åkesson själv varit ute och sagt. Så det är vi inte alls främmande för. Så du tycker att, att Sverige ska eh, försöka bekämpa terrorismen också i Syrien? Eh, ja, absolut. Tycker vi det. Vad säger du Ja, det är, det är i så fall en, en nyhet. För att när vi la förslag om att militärt gå in och stötta den kurdiska styrkan i Irak och Syrien så röstade ditt. Din partikamrat, nej till det. Du, du sa till mig tidigare att en väldigt viktig åtgärd när det gäller det här är att satsa på repressiva medel för att komma åt. Vad är det du tänker på då? Ja, alltså, en aspekt är att vi måste få bort terroristerna från Sverige. Vi vill till exempel kunna göra så att man tar bort medborgarskapet från terroristerna när de blir dömda för terrorism och utvisar dem ur landet. Det vill ju till exempel inte Liberalerna eller något annat riksdagsparti. De vill behålla terroristerna i Sverige. Och när det gäller de repressiva medel vad tänker du på det? Ja, det handlar till exempel om att man ska tillåta signalspaning vid förundersökning. Vi vill sänka gränserna för när man får avlyssna och använda hemliga tvångsmedel. Utöver det så vill vi en... höja straffen givetvis för när man begår terroristbrott. En ny polistyrka också Ja, alltså, Vi vill ju dels införa beredskapspolisen igen, som ska kunna sättas in vid kriser. Vi har också ett förslag om att införa ett gendarmeri som har mer offensiv militär taktik vid större händelser, till exempel. Mm. Vad säger du om, om det där? Behövs det? Ja, det är många förslag, men det är klart att beredskapspolisen är för att återinsätta. Det behövs i den här situationen, men det här med medborgarskap är vi definitivt emot. För att det är ju auktoritära regimer som tillämpar den typen av åtgärder mot politiska motståndare och inte minst mot minoriteter. Får jag bara fråga er, Kent Ekeroth, till sist. Många menar ju att den här typen av repressiva åtgärder med slutenhet i samhället och sådär, att det är just det som terroristerna vill uppnå. De vill att, eh, att västvärlden ska visa det de ser som inte sitt rätta ansikte. Vad säger du om det? Vårt ansvar är att se till så att oskilliga männen inte går till spillor. och Då kan vi inte ha ett system där terrorister eller förmodade terrorister stannar i landet så som liberalerna vill se. Tack så mycket, båda två. Tack.